måste liksom acceptera att hans bror tog livet av sig. När han bestämmer sig för att göra det, då kommer allt bli mycket bättre. Varför kan han inte bara vara normal? Kniven, dörrkniven! Har du tagit den? Pratar du om? Någon har ju stulit den. Temo, vad är det som har hänt? Är det Roland Eklund som är i bilen? Jag har säkrat DNA på kniven. Lars-Åke Wall. Han var huvudmisstänkt för mordet på 8-åriga Fredrika Jensen. Jag och Barbro arbetar vidare här i Stockholm. Jag vill att ni två åker upp till Hallstavik. Hon låg här med huvudet nedtryckt i blommossen. När han var klar så slog han henne i huvudet med en sten. Jag bara de inte tar död på varandra där uppe. Hittar Rolands mördare så går luften ur där direkt. Vi kan försöka kontrollera medias vinkling av det här, men vi kan inte toppstyra polisen. Det är ju olagligt. Jag har mitt namn på de här domarna jag också. Så du gick alltså ensam in i lägenheten fast du trodde att mördaren var här? Vad fan håller du på med? Hallå? Peter? Peter. Nu får du berätta vad det är som händer. Hallå? Hör du vad jag säger? Kniven som dödade Roland Eklund, den är min. Är den din? Ja, vi hade inbrott och någon tog den. Någon tog den och högg den i bröstet på Roland Eklund. Hör du hur det låter? Ja. Det är precis det jag gör. Hej. Hallå? Hej! Aha, okej. Här bodde Lars-Åke Wall. Polisen gick in för att kolla så att han inte låg död någonstans i huset. Sen har det varit diverse inbrott. Så han var inte särskilt populär här på byn om man säger så. Vad fan är det med honom? Han var kusin med Fredrika. Jag tror att han har varit hemma och pratat med hennes vänner. De var ganska upprörda efter att ni hade åkt, om man säger så. Vi jobbar på att få igång elen. Vad tror ni att ni ska hitta här då? Vad som helst som kan visa oss vart Wall befinner sig idag. Kvitton, adresser, namn, allt sånt. Och mordet på Fredrika då? Ja, det är inte vårt fokus just nu. Har du anmält inbrottet? Peter?
Har du anmält det? Nej. Var det något annat som stals, alltså förutom din kniv? Nej, det är inte vad jag vet. Det är lustigt. Det är ingenting som styrker att du har haft inbrott. Altandörren var inte ordentligt stängd. Roland Eklund ringde till dig dagen innan han högst till döds. Med din kniv. Var var du när han mördades? Du gör inte lätt för mig. Jag är ledsen, jag borde ha berättat. Vi har känt varandra i 30 år. Har jag gett dig någon anledning att inte lita på mig? Nej, Tror du vi var vänner? men det är vi. Fixar du det här? Ja. Hitta Wall. Hallå? Hej. Jag är på pappas jobb. Jaha. Varför är du inte i skolan? Pappa ska skjutsa mig. Han vill inte att jag skulle åka själv. Okej. Var är han då? Han blir förhörd. Förhörd? Vadå sitter han i förhör? Vad är det som har hänt? Han flög på en journalist. Och sen så var det där med kniven. Herregud. Jag måste lägga på. Okej. Jag ringer dig sen då. Okej, hej. Hej Vera. Hej. Hur är läget? Det är bra. Något som har hänt? Va? Nej. Var det yxmacken? Det var min dotter. Förlåt att jag stör. Det har hänt en sak gällande Claes Löfven. Nyheterna kommer snart att ta upp det. Okej, vänta. Vi tar det här utanför. Hej. Ska vi åka då? Ja. Hej. Hej, Ante. Du, Peter, din kollega Kajsa, jag försöker få tag på henne. Jormas anmälan. Ja. Vet du var hon är någonstans? Hon svarar inte när jag ringer. Ja, nej, hon och Jorma är i Hallstavik. Är de där tillsammans? Ja, de jobbar ihop. Okej. Ja, men du får be henne ringa mig. Jag måste ju snacka med henne. Du, jag ska behöva prata lite grann med Stellan. Stellan är sjukskriven sen festen. Jo, men jag bara tänkte... Peter, nej. Du ska inte ringa. Du ska inte göra någonting. Pappa, jag sticker nu. Men jag skulle ju skjutsa dig. Men det är lugnt. Jag kan faktiskt åka till skolan själv. Men om du tycker att något verkar konstigt eller du känner dig förföljd... du vet, Pappa. sådär, så kan... Jag lovar. Ja. Hej då. Hej då. Hur mås det idag då? Hur gick det sen igår? Somnar du? Jag blev faktiskt lite orolig för dig. Vad är det du tar egentligen? Är det någon slags mens eller?
Du ringde mig igår, minns du inte det? Nej, du gör inte det. Du sluddade något om att jag inte skulle bry mig om Temo. Alltså det är ingen fara med mig, du sa snälla saker. Men hur många sådana där trycker du i det egentligen? Ja, jag Jag är är... ensam med vad du är. Du skulle testa min datingapp. Matlagning eller någon slags hopp eller så. Jag tog fler än jag brukar. Ja, men det är ju ingen fara med mig. Bara du är rädd om dig. Ja, jag måste sticka. Vad ska du göra? Jag ska kolla en grej. Ja, men gör då. Jag läste igenom Temo Björkmans gamla förhör med Claes Löfven igår kväll. Fan bland det sämsta polisarbete jag någonsin har sett. Löfven sitter och erkänner helt fel grejer och Temo rättar honom. Försöker få honom att minnas rätt. De menar att minnena av morden är så traumatiska att han har förträngt dem. Men ändå kunde göra så. Va? Vad sa du? Ingenting. Du, det var ju ditt fel. Skyll inte på mig. Jag var full, du var nykter. Vadå nykter? Jag sov. Vi pratar inte mer om det. Hur är det? Det är bra. Jag vill be om ursäkt. Det är okej. Det där som hände när jag och Urban var små, har du berättat det för någon? Vem skulle jag ha sagt det till? Ja, om du har gjort det så gör det inget, men... Jag vill veta. Inte ens Ante vet om det. Har du sett den här mannen förut? Nej. Du måste lägga av, Peter. Du kommer att gå sönder. Urban tog sitt liv och du kommer inte få honom tillbaka. Jag saknar honom precis varenda dag. Men vad spelar det för roll? Livet går vidare. Tänk på Vera.
Tja! Vad är det? Pappa är på att trilla dit igen. Det är jobbigt. Jag brände upp alltihop. Vadå brände upp? Din pappa är död. Och den enda som inte har fattat det är min pappa. Jag var tvungen att göra det. Förlåt. Jag fattar. Är det nya kille eller? Seriemördaren Claes Löfven lät på förmiddagen meddela att han nu tar tillbaka alla erkännanden han har gjort i samband med de 8 mord han är dömd för. Samtliga 8 mord skedde runt om i Sverige mellan 1988 och 2004 och såg länge ut att förbli olösta när Claes Löfven, då intagen patient på rättspsykiatrisk klinik, började erkänna. De omfattande och rikstäckande mordutredningarna som följde gjorde Claes Löfven känd inte bara i Sverige utan även internationellt. Men i en skriven kommuniké meddelar Claes Löfven nu via sin nya advokat att han ljugit inte bara under samtliga polisförhör utan även vid de vallningar som under åren har genomförts på de påstådda mordplatserna. Anledningen till att Löfven ska ha fabricerat sina erkännanden är att han vill att säkra tillgången till de tunga narkotikaklassade preparat som han blivit beroende av under sin tid inne på den slutna psykiatrin. Tjena Peter. Ja, vad håller ni på med då? Ut och åker lite bara. Förstår det, skönt att komma ut. Men då kan ni avbryta nu här och så kan ni be Temo fara åt helvete och hälsa från mig. Det gör vi. Hej Barbara. Temo. Hej. Hej. Nej, jag antar bara att du tycker det är obehagligt att ha sin nya chef inblandad i ett mord. Så. Är det ingen som har berättat? Är det sant? Ja, men det var Peter Wendels kniv som dödade Eklund. Han har ju varit sjukskriven i nästan 3 år. Psykisk ohälsa, så jag är lite orolig. Jag vill bara att om du ser någonting som Peter gör som verkar misstänkt, eller om du blir rädd att han ska göra något mot dig eller någon annan, eller så hör av dig till mig. Det är bara att hjälpa. Ja. Det är bra. Hej. Hej.
Du, jag tror att jag tar en liten sväng med Rickard. Han har redan varit ute. Har du pratat med Kajsa Jorma? Har de hittat något? Vad fan gör du? Löfvens terapeut. Du har ju arbetat som terapeut i många år. Ja, psykoterapeut, ja. Ja, psykoterapeut. Förlåt. Och nu har du slagit in på en helt annan slags bana, kan man säga så? Ja, en annan slags bana vet jag inte därför att jag har gett ut ett antal fackböcker tidigare. Men absolut, visst, det är min debut som skönlitterär författare. Mm. Lena, stämmer det att du försåg Claes Löfven med tunga narkotikaklassade preparat? Inga frågor om Claes Löfven. Det har vi gjort Jag bara ställer den frågan. klart här innan vi började. Så berätta vidare om boken. Den här boken som då heter Sinnets vindlande labyrint handlar om Maja som vi får följa som är psykolog. Du vet att alla experter avfärdar bortsvängda minnen som kvasivetenskap. Vad säger du om det? Vet du, Lena, som tror vi du precis verkligen att sa- Claes Löfven hade dömts utan dina vittnesmål? Om inte du kan respektera samtalet som vi ska ha här inne angående boken, då får Vill du jag bara be svara dig på att du frågan? lämnar lokalen så kan vi fortsätta. Tack. Ja, alltså, Stämmer det att du även haft Lars-Åke Wall som patient? Men Stämmer den uppgiften, Lena? Lena behöver inte svara på några frågor. Det här är Men inte... kan du bekräfta eller dementera om du har haft förstå vad ni Lars-Åke kan få Wall? tag på en sån information. Det spelar väl ingen roll? Jag frågar om du har någonstans. haft Lars-Åke Wall som patient. Så jag kan definitivt inte kommentera någonting som har med patienten Men när var det? eller Var det före eller efter mordet på flickan i Hallstavik? Nu lyssnar ni inte Vi var hit för att lyssna på boken. Precis. Om inte du respekterar vårat samtal som vi ska ha här inne, då ber jag dig att lämna lokalen. Blev det sent igår? Nej. Vad? Hur kunde du veta att Lena Wahlberg hade haft Wall som patient?
Jag chansar. Verkar som jag gissar rätt. Skulle vi kunna få prata lite med dig? Om vad då? Du var chefsterapeut på rättspsyk här uppe. Du hjälpte Claes Löfven att plocka fram minnen från alla morden han sitter dömd för. Ja. Ja, och? Lars-Åke Wall är pedofil. Han bodde nära Fredrika. Och han har inget alibi för mordet. Ja, men Lars-Åke var inte kapabel till att utföra något mord på Fredrika Jensen. Ja. Varför då? Därför att han lider utav en grav social fobi. Vad innebär det? Det innebär att man inte kan röra sig ute bland folk. Att han med den diagnosen skulle ta sig till ett välbesökt skogsområde mitt på dagen och närma sig en liten flicka som han inte känner. Det är skrattretande. Det säger du? Ja, det säger jag. Men han var kapabel att ta sig till Stockholm, sätta en kniv i din kompis Eklund. Och lyckades du bota honom eller han tillfrisknade på helt egen hand? Det där är ingenting som jag kan gå in på här. En nypa frisk luft. Jag visste inte att du röker. Nej, det gör jag inte heller. Hur har du kommit in, tycker du? Ja, det är väl just det att jag vet inte riktigt om jag har kommit in. Du får ge Marcus lite tid. Han vill väl. Hur är det hemma då? Ja, det är lite splittrat. Och Vera flyttat hem till Peter. Hon är orolig för honom. Så Borde hon vara det? jag vet inte. Kanske. Jag är glad att det finns poliser som din exman. Är du? Ja, ett rättssystem som inte tål att granskas. Det är inget rättssystem överhuvudtaget. Vi jobbar i olika delar av rättsapparaten. Hittills har jag bara sett folk som gör sitt jobb. Vad säger du? Ska vi gå in och fortsätta med vårt? Så Roland Eklund mördades med din kniv alltså? Vem har sagt det? Temo var här igår. Vad ville han? Han ville att jag skulle spionera på dig. Jaha. Vad höll du hus egentligen när Roland Eklund mördades? Ja, jag var här. Och det kan folk intyga? Ja. Varför har du inte sagt något till Temo? Har du kollat avloppet? Hallå, är det någon hemma? Va? Ja. Eller vadå? Har du kollat avloppet? Nej, hur så?
Rännskallret är borttaget. Var ska du? Jag är inte färdig här. Jag har letat igenom hela huset. Det finns inget. Jag ska assistera på en visning imorgon. Jag måste tillbaka in till stan. Du! Jag åk du! Jag ska hitta något på den här jäveln. Jorma! Det var inte jag. Det är hela huset. Jag kollar vad de håller på med. Jorma! Jorma! Men kom in, vad fan tror du att jag gör här inne? Kolla. Men du ska ju med sen. Det är hon, det är Fredrika. Du. Hörru, vänta. Jag snackar med dig. Hörru. Ja, det är helt för jävligt. Är det okej om vi sticker? Ska Rickard med på dejten? Ja, vi kommer i ett paket, han ja. Jo. Hej då. Hej. Ja. Husrannsakan gav utdelning. Jaså? Vidriga bilder. Bland annat från mordet på Fredrika. Det råder ingen tvekan om att det var Lars-Åke Wall som dödade henne. Vi måste försöka hålla tyst om det här nu. Ja, det kan bli svårt. Det är starka känslor här uppe. De har alltid vetat att det var Wall. Dessutom är en av lokalpolisernas släkt med Fredrika. Okej, jag förstår. Men gör vad ni kan. Okej. Hej. Då var det 10 minuter kvar till sändning. Teknik på plats. Du ska nog vara beredd på att det kommer frågor om Löfven-domarna, så du är med på det. Ibland är du nästan paranoid, Marcus. Jag känner programledaren, hon är ett proffs.
Hon skulle inte ägna tid åt sånt där snask. Jag tror Marcus har rätt. Vi måste ändå räkna med det. Äntligen tycker ni likadant om någonting, ni två. Jag är här för att prata om rättssäkerheten inom EU. Oroa er inte. Det där ser fint ut. Jaha, glömde du något? Hej Peter. Och hur kom du in här? Jag pratade med en gammal vän. Teemu. Mm. Jag träffade några av dina kollegor uppe i Hallstavik. Jag försökte ringa dig. Ja, jag har jobbat. Mm. Och jag undrar om det är så bra att du gör det. Jag vill att du kommer tillbaka till terapin. Du är alldeles uppenbart inte färdig än. Tar du dina mediciner? Men vad i herrans namn har du fått tag på den här? Titta på Stefan. Eklunds lägenhet. Det är så fruktansvärt. Ja, där satt ni och slukade allt som Löfven kläckte ur sig. Alltså, du får sluta upp med det här, Peter. Vi vet båda två vad det handlar om. Nej, vadå? Ja, det är ju en person på den här bilden som du har varit väldigt upprörd över tidigare. Sluta. Ska jag sluta? Det är ju du som hotade att mörda honom. Vet du en sak? Att har man haft psykos så är risken stor att man faller tillbaka. Jag är orolig över dig. Jag är det, jag är orolig. Om jag skulle fråga dig lite grann om Claes Löfven. Ja, då kommer jag ju inte svara. Det förstår du ju. Av precis samma skäl som jag inte skulle svara om någon frågade någonting om dig. På något sätt så vet mördaren om historien om min pappa. Va? Du är ju fullständigt paranoid. Vet du vad? Peter, du är sjuk. Jag vill att du kommer tillbaka till terapin. Du? I veckan står Sverige som värdland för EU-ländernas justitieministrar och ett möte dem emellan. Och tanken är att man ska slå vakt om rättssäkerheten mellan medlemsländerna. Med oss ikväll har vi initiativtagaren själv, justitieminister Björn Stenius. Välkommen. Tack så mycket. Men innan vi börjar med själva ministermötet så måste jag fråga dig, Björn Stenius. Hur står det egentligen till med den svenska rättssäkerheten? Det står mycket bra till med svensk rättssäkerhet. Gäller det även Claes Löfvens morddomar? Domar som du tidigare själv bedömt som utmärkta? Ja, jag står fast vid min bedömning. Domarna var utmärkta. Claes Löfven tog ju igår tillbaka samtliga av sina erkännanden och nu menar experterna att han inte hade blivit dömd om det inte vore för hans erkännanden. Vad har du att säga om det? Finns det teknisk bevisning som binder Löfven till morden? Eva, med all respekt så måste jag påpeka att jag är inte här för att prata om Claes Löfven. Men om vi nu ska reda ut det här en gång för alla. Jag har granskat de här domarna under min tid som justitiekansler. Och samtliga 8 domar är ett utslag för exemplariskt svenskt utrednings- och polisarbete. Att nu Claes Löfven tar tillbaka sina erkännanden, det är inte det minsta konstigt. Han har väl hört de senaste dagarnas spekulationer och tar då tillfället i akt. Det borde ju vara ganska tydligt för de flesta. Så att om vi nu kan
återgå till kvällens ämne. Gå vidare. I veckan står alltså Sverige som värdland för EU-ländernas justitieministrar. Precis, och det vi kommer Ursäkta, jag måste avbryta det där. Vi måste bara kort tillbaka till Claes Löfven och mordet på 8-åriga Fredrika Jensen. Under en husrannsakan ikväll så har polisen funnit foton som visar att det var en lokal tidigare dömd pedofil som mördat Fredrika och inte Claes Löfven. Det här är ju absurt. Claes Löfven är skyldig till mordet på Fredrika Jensen. Det finns bedövande bevisning för det. Polisen har alltså funnit foton att mordet begås av någon annan. Du har inte sett någon, du kan inte uttala dig. Jag har granskat de här domarna. Och Claes Löfven mördade Fredrika Jensen. Precis som han mördade de andra 7. Ja, alltså det är ju ett väldigt djärvt uttalande nu när du inte har sett bilderna. Jag behöver inte se de bilderna. De tillför inget. Claes Löfven kan ju mycket väl ha stått utanför bildkant vid det här tillfället. Men faktum kvarstår. Bevisen, de talar för sig själv. Claes Löfven är skyldig till de här morden, vart och ett av dem. Och den som säger något annat, den personen ljuger. Vilka bevis är det du talar om? De här vansinniga spekulationerna måste få ett slut. Snälla Björn. Vill du sitta och spekulera om det här så får du göra det utan mig. Vi kommer alldeles strax att skicka ut våran lokalreporter ut i Hallstavik för att träffa upp polisen där och titta på de fyndigheter som har gjorts.